Hej guys och välkomna till en ny, inte en vanlig vlogg utan en salongsvlogg, så jävla roligt. Jag och Vanna är uppe i Umeå där min vän Marielle har en salong, Glossgräds. Jag kommer såklart slänga in så här vart den ligger, hur ni bokar tid, hela den biten. Vi är här för att vi ska sätta in 60 cm löshår på Vanna. Det är långt. Vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 stycken paket. Vi körde hår från Rapunzel of Sweden förra gången. Alltså 99% av de löshårsutsättningar jag har gjort har varit med Rapunzel of Sweden. Mina kunder har alltid varit nöjda, ingen har klagat på håret. Så att både jag och Anna kände att så här, självklart kör vi Rapunzel of Sweden en gång till. Nice. Vi ska upp nu och käka lite frukost, dricka lite Nocco och sen drar vi till salongen. I love how you look at me, feeling low, nothing to lose. Can we say it tonight, cause I don't wanna go. I know the tension's gone now, and that you won't stay here. Keep looking back, don't wanna forget ya. Så där, nu har vi fixat oss färdigt, mer eller mindre. Eller alltså fix och fixa, jag har gjort ett par så här väldigt softa bryn, alltså inte så här jättemarkanta alls. Sen har jag tagit en flytande highlight och doppat min beautyblender i och bara, vänta, ni ska få se, typ så. Nice. Så att så här, man ser ut som en människa men man ser liksom inte fett fixad ut. Vi ska röra oss till salongen nu. Vanna, är du taggad? Vart är hon? Ja. Är du redo? Jag är så redo. Du kommer bli så fin. Ja. Vanna är redan jättefin. Hon kommer bli finare och det är alltid trevligt. Det är alltid, alltid trevligt. Och Bell ska med. Mm-mm. Vad sa du? Skratta inte åt Bell för förra året den här tiden. Vi kommer aldrig ihåg vad du gjorde när du var här första gången. Det är sant, det är karma. Jag skrattar precis åt Bell för att hon höll på att halka på isen hela tiden. Och då påminde Marielle mig om att när jag var här första gången, då vet vi alla vad som hände. Helt slut. Alltså, guys, jag gick här i... här. Jag orkar. Säkerhet kommer först. Hejdå Bell. Klockan är ungefär 12 nu faktiskt. Jag sa till Vanna att när vi börjar med ditt hår, som sagt, vi ska färga det idag. Och i morgondagens salongsvlogg, då sätter vi löshåret. Men jag sa det att när vi börjar med ditt hår, så fort vi har börjat kommer vi vara låsta ett ganska bra tag inne på salongen. Jag har ju inte vävt folieslingor på 2 år. Det här kommer ta tid. Och Vanna har dessutom tjockt hår, så att vi tänker att vi drar nu och hämtar en take away lunch som vi liksom tar med till salongen. Sen grejen är att klockan var mycket mer än vad jag trodde. Jag funderar eventuellt på om jag ska trycka i med salladen alltså så här precis innan vi börjar med hennes hår. För att jag kommer inte kunna pausa liksom vävandet av slingor, utan när jag har börjat med hennes slingor, alltså det är timmar jag kommer vara liksom låst. Så att, nej men vi drar och hämtar lunch och käkar vi. Vet du vad du är sugen på? Jag tänkte ta en sesam som sist. Ja. Asiatisk sallad med oxfrelskanter. Va? Asiatisk sallad? Ja, här. Var tittar du den? Där har vi. Guys, de har en asiatisk sallad. Den ser faktiskt jäkligt aktuell ut. Åh, det är koriander. Det älskar jag. Nej, men det ska jag ta, tror jag. En asiatisk. Vanna frågade precis, hon bara, vad är din så här svagaste punkt när det kommer till komplex? Mm. Och jag sitter verkligen och tänker så det knakar, för jag vill ge ett svar. För att så här, man är inte fri från komplex, men så här, min svagaste punkt. Det måste vara, jag har en finne på ryggen. Nej, jag ska. Oj, vad jag ville slå dig där. Jag får inte upp min sallad, vänta. Vad är det din då, Vanna? Gott i en... Hallå, vad gör ni för kul?
Det är bara kul och kul. Jag ska, ni ser jag har grönt hår, vilket jag älskar. Men ja, jävligt coolt. Rosa och gult. Rosa och gult. Alltså du är så jävla cool. Jag vet inte. Aha. Nice. Nej, nice, jag har varit grön och blå i två år. Så nu är det dags. Ja, du har haft blått och grönt några år ändå. Ja, sen jag träffade Ronja. Så är jag egentligen, ja. Ja. Nu tar vi bort det, vad för kärlek. Hon gjorde mitt första bra. Blir det bra, Vanna? Alltså guys, när blandade jag blekning på en salong sist? Det här känns jätte... Jag vill säga läskigt, inte för att jag liksom är rädd att något ska hända, men liksom... Jag har ju faktiskt bara jobbat med Vellas färger. Det är de enda färgerna jag har erfarenhet av. Och det här är ju faktiskt L'Oréals färger. Men det går nog bra ändå. Hoppas vi. Vi kommer köra 9% i botten. Och sen 6% på vissa partier i längderna. Hon har förklarat Ronja att de här färgerna är inte lika starka som de kanske låter. För jag sa det, jag bara 6% på längderna känns lite väl. Men då förklarar hon som har jobbat med de här färgerna att så här, den 6% kommer inte påverka hårets kvalitet som en 6%are. Kammen i ögat på mig. Kammen i ögat på dig? Ja. När då? Nu? Nu. Va? När du liksom vinklar ner och satte fast spännena. Ja, jag bara när fan i ögat. Jag bara... I once felt I'm done with the defense. Drove back and climbed over your fence. Had to show you that I was a mess. So you were shrugging your shoulders. I'm closed off. What I told you soon enough, everything started to change. 'Cause there's no going back, no going back. There's no going back to your own life. Not living in the past, we're over that. I'm feeling it tonight, riding on the dizzying high. Vanna behövde gå på toa, så jag känner att vi passar på att kolla hur det går för Marielle och Ronja. Hur går Ronja? Tror du att du har jobbet kvar? Jag tror att det går bra. Marielle börjar bli lite nervös här nu. Jag tror att det går bra. Nej, nej, men det här ska, men ni håller fortfarande på att bleka bort och avfärga. Precis, vi har ju blekt upp det, men jag kör avfärgning på längderna just för att... Du sa att ni hade en skitgrym avfärgning här. Ja, den heter Effasor. Den ska masseras in faktiskt, så man jobbar med den. Och det är faktiskt så den löser upp färgerna framför ögonen och det på. Det är liksom ingen vätelse, utan det är med vatten man blandar den. Nice. den är dunderskonsam alltså. Ja, precis. Så att jag försöker bara jobba in den så att den blir lätt. Guys, det här resultatet måste vi också hålla utkik på liksom. Mm. Alltså gult och rosa, jag är jätteredo. Det måste bli så somrigt. Det kommer bli jättesomrigt. Ja, nice. Det kommer se ut som en twister. Men kolla vad spännande. De har gått på med Marielles färg nu, så att Ronja kör. Vill du visa svampen? Beauty blender. Inte riktigt, men en svamp i alla fall. Det här ska bli så jävla spännande att se resultatet sen, tycker jag. Hur går det här? Det går bra, kom och kika. Vad ska Bella för färg? Bella ska matcha mig. Eller hur? Och nu, och jäklar. Alltså det händer ju grejer i alla fall. Det händer. Fan vad coolt. Nej, fan vad häftigt. Det blir bra. Det där kommer ju bli alltså så här, alltså gulgrönt. Mm. Light. Alltså där tänker jag, alltså på topparna, mittenpartiet kommer väl vara typ så här gul, peach till gult och sen till det gul, så här lysande starkt. Ja, det blir neongult. För fan vad coolt. Nej, det ser sjukt häftigt ut. Jag tror att det blir bra. Ja visst. Vad tycker du, Bell? Ser det bra ut? Ser det bra ut, älskling? Och ja... Och hej, du är Umeå. Vet du vad jag handskar? Du får inte sniffa på dem. Och jävlar vad snyggt. Det här är så satisfying, tycker jag. Alltså så att det finns ju inte.
Okay. Det blir lite så här rastagal. Ja, men så här rött, gul, grönt. Ja, hej Ben. Här väntar jag en joint till dig. Guys, vi har penslat på all blekning nu, alla foliepaket, och jag har räknat, det är närmare 80 paket med slingor. Vi har gått all in. Kolla du rakt in i spegeln, jag vill att de ska se the mohawk. Alltså, se nu hon ser ut. Ni ska se framifrån, hon ser helt galen ut. Kolla på henne. Alltså, ja. Ingen ny profilbild just nu kanske. Vart det lite ombytta roller här? Kan man säga... Foliedinosaurien skönar Marielle. Ja, men hon ser ut som en sån här T-rex där uppe, fast i folie. Får jag se det helt i profil? Yes! Alltså, inte Marielles hårfärg det coolaste vi har sett. Alltså, jag älskar det. De här svarta byxorna. Yes! Randiga, ja, randiga. Om ni undrar varför Ronja bryr sig om vad hon har för byxor, så är det för att vi har... boka bord. Vart har vi boka bord? Orangeriet. Heter det orangeriet eller orangeriet? Orangeriet. Det är något ställe här i Umeå i alla fall. Det verkar skitmysigt. Ni nämnde att de hade typ så här spel och grejer. Alltså så här lite roligare, typ så här en kuligare restaurang. Nej, men vi får se, jag tror det blir skitmysigt. Marielles hår är klart och alltså har ni sett något häftigare? För att jag tror fan ta mig inte jag har gjort det. Övergången så jävla smooth så det finns inte. Den här gula färgen, jag lever. Alltså det rosa. Vanna, kan du komma och hypa det här med mig nu? Alltså hur mycket ja, det är nej, men jag är helt, jag är så här amazed. Mm. Det var avsnitt. För jag själv hade inte kommit på tanken så här rosa och gult i en kombo. Alltså det hade jag inte. Nej. Men nu när jag har sett det är så självklart tycker jag. Ja, men sen har jag sett att den rosa också är lite olika stark. Ja, ja, nej, men så här, det är ju liv i färgen. Det är inte bara så här en platt, skrikig färg, utan... Hon är en levande tequila sunrise drink. Fattar ni, duktig Ronja? Ja, Ronja är helt sjuk. Du ska vara riktigt nöjd. Jag är så jävla nöjd. Och ni som vill ha likadant, där är hon, Ronja på Glossgats. Kom till henne, kom till henne. Så guys, här har vi Vannas hårfärg. Lite ljusare, absolut inte så här jättemycket ljusare. Framförallt så är det ju askigare. Så att färgen är klar nu. Imorgon ska vi nyansera löshåret. Och är med 120 cirkus, tänker vi. Slingor, löshår. Nu är vi framme, här ska vi käka så gott. Eller det vet jag inte än, men jag hoppas det blir gott. Tack. Tack så jättemycket. Tackar. Guys, kolla vad gott den är. Alltså jag dör ju. Fy F vad gott. Gott. Väldigt gott. Hallå, vi ska precis röra oss och jag har glömt att vlogga helt. Men jag känner att det borde vara ett kvitto på att vi har haft det trevligt. Ja, absolut, jag ska inte ljuga. Suttit en del med mobilen. Men så att jag inte har vloggat. Jag bara, det borde betyda att vi har haft det nice. Eller? Jag skojar. Det här stället är asvilt, kolla, de har såhär bullbar. Dock är vi lite för coola för bull. Men vad hade de mer? Biljard? Dart, alltså såhär kasta pil. Om någon inte vet vad dart är. Vad är det? Shuffleboard, kan man shuffla som Samir och Viktor, var med? Spel har de. När vi filmade in på salongen var det ju ish studiobelysning. Så jag känner att ni ska få se det i naturligt kvällsljus. Askigt, alltså riktigt, riktigt nice. Fan vad ni tog tid! Tjej, de är bra, så de sitter och stirrar på mig hela tiden. Om ni ska stanna mig nu, ska gå och fråga vem som hade gjort mitt hår. Hon älskar en hårfärg. Ja, hon satt och spanade in ditt hår. Och sen tog jag ditt Ronja, och sen hennes kompis, de bara tycker att jag är så snyggt sminkad. Och så förklarar vi att jag är sminkverk och kompis bara drar upp mina sminkprodukter. Nej, är det sant? Vänta, alltså de som satt och bara beundrade dig, satt med ditt smink i deras sminkväska. High five goals. Goals. Stay together now until forever. Just us. Said we wouldn't be like all the others. Fight and hurt each other. Not us. But we let each other down, yeah. Yeah, we let each other down. But we let each other down.